Jocke tycker att vi ska snacka om Niklas Svensson. Har vi någon bild på det eller? Nej, det har vi inte. Nej, vi har inte det. Men det var ju ganska sjukt för att han har ju slutat att twittra ju. Vi får Har du någon försöka idé? stå ut med sorgen. Har du någon idé om varför? Nej, men jag tror att det har varit lite dåligt snurr på hans Twitter. Folk orkar inte, det är ingen som orkar retweeta eller likea eller göra någonting längre. Och då gör man som Biro. Man hoppar av ett tag och sen kommer man tillbaka. Jag tror att han har skickat dickpics till någon som är 17. Nej, 18 kan vi säga då, för säkerhets skull. Och att det har blivit lite livat liksom. Tror du det? Hemma. Du tror att Ja, det tror jag. det ligger en fade bakom detta? Jag tror att det är en hemmaskandal som Oj. gör det. Jag tror inte att han kan. Jag tror inte att han liksom klarar av det. Nej. Att vara borta från sociala medier. Så det måste väl ligga någonting i grunden där liksom. Man tänker sig att han annars har levt och närt sig själv på mentions. Alltså att det är hans föda. Ja, exakt. Exakt. Att han är som en som där, har du sett Blood Drive, den nya serien på från sci-fi, där det är bilar som drivs på människoblod. Så de måste mosa ner människor i motorn för att bilen ska kunna köra den här tävlingen som de är ute och kör. Så tänker jag att han är, fast med likes. Ja. Så kan det mycket väl vara.